Hur ser analysen ut? Och hur går man tillväga? Man analyserar självklart hela tiden, löpande hela tiden. Vad analyserar man för någonting? Jo, man analyserar träningsverksamheten. Hur ser det ut på träning? Vad ska vi göra? Vad ska vi ha för innehåll? Ska vi fokusera på försvarsspel? Ska vi fokusera på anfallsspel? Ska man fokusera på det individuella? På det kollektiva? På fasta? Hur ska man göra? Det analyserar vi hela. Det är en ständig process. Det är en ständig process. Vi analyserar genomförandet och engagemanget på träningen. Och man självklart analyserar belastningen. Hur hårt ska vi belasta spelarna för att få en bra utveckling och få ett bra resultat? Man analyserar matcherna självklart. Varje enskild match analyserar man. Man analyserar prestationen också, inte bara resultatet. Och man analyserar också vår spelidé. Man analyserar också utveckling på laget och utveckling på våra spelare. Man analyserar spelartruppen, kvaliteten på spelarna, kvaliteten på balans i truppen, offensiv defensiva egenskaper, kvaliteten överhuvudtaget och självklart också numerär, hur många behöver vi vara för att klara av allsens spel. Matchanalysen. Hur går en matchanalys till? Självklart så är det så att tränarna gör en tränaranalys där och då. Det är klart att man har en uppfattning om hur matchen var efter en insats på 90 minuter. Men man behöver göra den igen. Hur ser den matchanalysen? Jo, att jag och de övriga tränarna tittar matchen på video. Olle Sultan, som också hjälper oss med videoarbetet, klipper ut klipp. Vi går igenom med spelarna. Man tittar på statistiken. Hur såg det ut? Hur många avslut hade man? Hur många hade motståndarna? Okej, okay. Och sen efter det så gör man ju då individuella samtal och man ger också självklart en gruppfeedback. Varje match som tränare måste man avsluta. Oavsett om man vinner matchen eller förlorar matchen så måste man avsluta matchen. Det är en av tränarens absolut viktigaste saker. Så att det inte på något sätt att det blir så att man någonstans, och det har varit extremt viktigt det här året när vi har gått dåligt, att man måste stänga matchen. Även fast hur mycket frustration det finns som helst, att tabellen ser jävligt ut, vi har förlorat matchen eller vi har vunnit matchen, så måste man städa bort den och hoppa på hästen igen. Och det tycker jag att vi gjorde på ett bra sätt, även fast det gick väldigt tufft. Tänkte ta lite om hur vi tänker, eller hur vi tänkte egentligen med våran spelartrupp. Vi hade ju ganska få spelare i år jämfört med vad kanske man brukar ha. Normalt sett så kanske man har haft mellan 23, 24, 25 spelare. Vi valde i år att ha 20 spelare i vår trupp. En anledning var ju naturligtvis att vi har tagit in många bra spelare. Vi vill ha en kompakt grupp. Vi vill ha en enhet där alla skulle känna att man är väldigt nära laget hela tiden. Vi åker på våra matcher så är vi alltid 18 spelare. Det betyder att alla är oerhört aktuella till varje match. Sen finns det en annan anledning också. Och i vår IFK Göteborgs vision så är ambitionen och visionen att vi ska 50% från vår egen verksamhet. Idag så kanske vi ligger på 35-36, vilket är ganska högt. Vi visste att vi hade i U-truppen cirka 5-6 spelare som var väldigt duktiga. Och att de alltid ska kunna få vara med och träna med vår, några av dem i alla fall ska alltid kunna få vara med och träna med vår A-trupp. För att de ska få den möjligheten. Det var en anledning till att vi valde att vara 20 spelare. Så här i efterhand så kan man väl tänka sig lite eller tycka att vi kanske hade en någorlunda offensivt balanserad trupp. Och då menar jag inte det att vi hade 10 anfallare i laget eller något sånt. Men kanske mentaliteten på många spelare var mer offensivt inriktad än vad det var defensivt inriktad. Och det kanske syntes också på spelet ibland att vi tappade vissa bitar i vårt försvarsspel. Och då är, menar jag från både anfallet och neråt. Vi visste att vi hade duktiga spelare. Men möjligtvis här i efterhand så kanske den var lite för offensivt balanserad. Vi tog in 5 nya spelare för året. Det står 6 där. Bjärsmy kom på sommaren. Men vi tog in 5 spelare inför året. Och då var det också kanske diskussion att vi tog in väldigt många spelare. Tittar man då på hur allsvenskan ser ut. Det är ju ganska volatilt idag. Det är en stor rörelse på marknaden. Spelare kommer och spelare går. Förr i tiden så kanske det var så att man stannade. Hade man en trupp i januari så höll den i alla fall hela vägen ut, möjligtvis om någon blir proffs på sommaren. Det ser inte ut så riktigt idag.
snittet i Allsvenskan som jag har räknat ut i alla fall på våren, så var det ungefär 7 spelare per förening. 6,7 spelare för att vara exakt. Var för varje förening var man tog in. Vi tog in 5. Och tar man då sommaren sen också så är det nog betydligt högre. Så det var inget konstigt. För våran del hade vi en möjlighet att ta in väldigt bra spelare med bra namn. Så det är ungefär det ligger. Jag tror att däremot i år så kommer det bli bra mycket färre. För det är så jag tror marknaden ser ut. Jag tror att det kommer vara färre rörelser i bland fotbollslagen i år än vad det var då förra året. Vi var defensivt sårbara. När vi började serien egentligen så hade vi egentligen 6 backar. Och man kanske borde ha någon till. Men vi hade Jonathan Asulaj som har gjort det bra. Och vi visste att både Jakob och Filip Haglund kunde spela mittback. Däremot så var det väl ingen som hoppades på att man, de två skulle behöva spela tillsammans. Utan de kanske skulle spela med en mer rutinerad mittback. Men tyvärr så fick vi 3 mittbackar skadade på samma gång. Och tar man matchen mot Helsingborg till exempel så tycker jag Jakob och Filip gör en fantastiskt bra match. Sen så klart att man ser i andra matcher att deras defensiva instinkt kanske inte var så som mittbackar kanske ska vara. Men ser man på det så tyckte jag ändå gjorde det godkänt. Men 3 mittbackar skadade på samma gång, det är ju naturligtvis inte bra. Och vi fick ju ingen kontinuitet i backlinjen på det heller. Där vi i kontinuiteten i backlinjen spelade med 6 mittbackar på en säsong. Nu blev det dyrast bara en väldigt kort stund. Men precis. Kan man konstatera att det är ingen fotbollstränare eller lag som vill ha den rörelsen i backlinjen? Nej, det är ju naturligtvis oerhört viktigt för att få balansen i laget. Vi fick möjlighet att ta in Bjärsmyr på sommaren. Det satt ganska långt inne, men till slut så valde Bjärsmyr att komma hem till IFK Göteborg. Och han har betytt väldigt mycket för oss, framförallt i sin vinnarmentalitet. Och tyckte på hösten också att vi fick en bättre struktur och med tanke på att Bjärsmyr kom in i laget också. De här punkterna som kommer här nu är saker och ting som vi både utifrån då analys och både saker som har varit bra och varit dåligt och saker som vi kommer fokusera kring. Generellt sett så har träningsverksamheten varit bra. Det är klart, det är inte bara träna. Jag vill klappa sig på vad bra träningar vi har haft. Utan den totala känslan när vi har utvärderat med tillsammans med spelarna och ledarna så har det varit, vi har haft bra träningsverksamhet. Sen kan man alltid bli bättre och utveckla saker och ting. Det har varit en tydlighet vad vi ska göra. Det har funnits ett stort engagemang och en jävla kvalitet på träning. De som har varit på kamratgården och sett IFK Göteborg träna tror att väldigt få har gått därifrån och känt att fan, de kör inte. Det finns ingen tro. Det har funnits tro och hopp hela tiden. Vi självklart jobbar med utveckling av träningsmetoder. I fotbollens värld så pratar man om hel- och delmetod. I fotboll så tränar man inte 11 mot 11 varje dag. Utan man bryter ner det i moment. Man bryter ner det i mindre spel. För att sen sätta in det i ett större sammanhang. Vi jobbar hela tiden med hel- och delmetod. Vi går in i stora spel. Bryter ut i lagdelar. Jobbar mindre spel. Och så går ut stort igen. För att vara förberedda i när matchen börjar. Den kan vi alltid hela tiden utveckla. Vi känner att vi behöver utveckla träningen och metoden i straffområdena. Vi kommer sen också få med att prata om att vikten av att spela i båda straffområdena. Och där i träning så kan vi vara bra metodiska. Men vi måste också vara bra på att göra mål och försvara mål på ett tydligare sätt. Det kommer vi trycka ännu mer på. Vi implementerar vissa typer av tävlingsspel för att bli ännu större betydelse att man slår dit bollen in på träning. Och att man tar bort bollen när det behövs. Det är ännu mera, vem är vinnare även på träning på ett tydligare sätt. Självklart så känner vi att det är en stor utvecklingsmöjlighet i fasta situationer. Både individuellt och kollektivt sett. Utveckla våra positionsanpassade träning. Det vill säga att Emil Salomonsson som ytterback ska göra ännu mer maxlöpning. Ännu mer inlägg från hans sida. Att Tobbe är ännu mer avslutat in i ett fält. Att det är ännu mer spelvändningar och så vidare. Och självklart också utveckla ledarsamarbetet ännu mera. Tillsammans också med vår U19-trupp där vi har fått in en väldigt kompetent tränare i Alf Westerberg. När man sammanfattar allt det här. Det som vi har pratat om här. Så
De framgångsfaktorerna som vi tror inför 2013 är att vi måste vara extremt tydliga i anfall och försvarsspel. Vi måste ha tydliga roller och balans. Vi måste ha en kontinuitet i laget. Det vill alla ha. Fotbollstränaren vill alltid ha kontinuitet i laget. Vi vill ha balans på grejerna. Men det händer saker och ting i fotbollens värld. Spelare blir skadade. Spelare blir sjuka. Spelare blir avstängda. Men vi blev framförallt under 2012 väldigt drabbade just i backlinjen. Vilket påverkade det. Vi hade ett väldigt offensivt balanserat lag. Så blev det väldigt tydligt att vi helt enkelt blev för offensivt balanserade. Och vi fick inte ihop det förrän egentligen de sista 10 matcherna. Vi måste fokusera på spelet i båda straffområdena. Där vi helt enkelt ute på plan, där vi känner, visst där kan man självklart förbättra många saker och ting. Men inte bara avgörs matchen någonstans. I det defensiva och i det offensiva straffområdet. Det blir jättefokus på det. Hemmaspelet, återigen. Vi spelade under förra året 16 stycken hemmamatcher och vann 6. Vi spelade 8 kryss. Vilket betyder, där är en extrem poängpotential att helt enkelt, vinner man de matcherna där, då ser man till, då är man i topplag. Och det bara tittar man på Elfsborg i år, som vann lika många bortamatcher tror jag som vi gjorde. Däremot så var de grymt starka på sin arena, vilket gjorde att de i slutändan vann Allsvenskan. Och hur mycket kritik som vi trots allt är beredda att ta emot oss. Att hur mycket någonstans vi känner att det var en dålig säsong. Utifrån att vi har höga krav på oss själva, vi levererade inte. Så måste vi ha en positiv energi. Mitt arbete går extremt mycket ut på att fortsätta smitta gruppen med hopp och tro och positiv energi. Det betyder inte att vi inte säger till spelarna, det där var inte godkänt. Det där var inte bra. Att vi inte ställer krav på spelarna. Jo, det måste vi också göra. Men vi måste göra det på ett positivt sätt. För annars så går det inte. Annars blir det en allt för stor belastning. Och då har man inte kraften för att gå in och leverera. Så hur kritiskt man granskar det man är, så måste man göra det med en positiv energi. Och det är min främsta uppgift att helt enkelt styra laget dit på det sättet.